Så det här är de grejerna som ni också pratat om. Det första är konceptualisering. Jag blev jätteimponerad när jag började läsa. Efter att jag jobbat några år så började jag läsa lite grann mer om Ikea och H&M. Hur de egentligen har tänkt och gjort. Och visste ni att om du ska starta ett Ikea-varuhus någonstans i utlandet och de vill slippa ha ett bollhav, så måste de skriva till kontoret i Schweiz och be om tillåtelse och motivera varför. Så hårt styrt är deras koncept. Och det handlar ju givetvis om att alla verksamheter är olika skalbara. Vissa saker, men Facebook är enormt skalbart och väldigt enkelt och det kan liksom alla förstå. Consulting till exempel, är det skalbart? Nej, skulle många säga. Det är liksom någonting som man gör så här från person till person. Å andra sidan har vi McKinsey och massa andra företag som faktiskt har skalat upp det här med consulting. Så att, och då är det givetvis, hur skalar man upp någonting? Då måste man konceptualisera det så mycket som möjligt. Sätta direkta regler och förhållningssätt. Och så här säljer vi våra tjänster. Det här paketeringen som ni har pratat om här också. Den tycker jag är enormt viktig faktiskt. Skalbarhet är ju något annat som jag tycker är väldigt roligt. Men som jag sa här tidigare också, det är ju någonting som varierar. Alltså alla projekt, en restaurang kan vara väldigt oskalbar. McDonalds är extremt skalbart. Så att det är alltid en fråga om vad man har för ambitionsnivå. Det kommer egentligen nästa grej. Alltså, det är också en fråga så här. När man pratar om att starta företag. Så vem är entreprenör och vad handlar någonting om att starta företag? Jag hade en liten fade med Mats Kviber om det där. För han menar på att den som startar korvkiosk är också entreprenör. Och jag menar han är egenföretagare. Och, där kan man ju diskutera ganska länge. För att någonstans så här, är ambitionen här att de här inkubatorerna ska starta företag som blir stora och som skapar mycket arbetstillfällen, eller handlar det om att jag ska kunna försörja mig själv? Och eventuellt ha några anställda. Så det är liksom en ambitionsnivåfråga egentligen. Och jag tycker inte att alla företag måste bli jättestora. Jag tror att man kan trivas rätt bra av att bara liksom kunna betala sin egen lön och eventuellt några till och tycka att det är faktiskt ett riktigt schysst jobb. Så allting behöver inte ha den där ambitionsnivån. Och sen marknadspotentialen är också någonting som jag märker ofta när jag pratar med folk som vill starta företag, så säger jag, liksom, har de aldrig räknat på egentligen, okej, det här kanske är en jättebra idé, men det är en så här liten nisch. Så liksom, klassisk grej som folk kommer till mig om, det är det här med mikrobetalningar. Det är något som många är intresserade av. Hur ska man kunna betala för den där Aftonbladet i digitalt format och den kostar 1 krona och så vidare. Och så måste det vara väldigt billigt. Och så säger man så här, ja okej, men då, vi ska göra den här affärsmodellen och så kommer vi ta 10 öre per transaktion. Och då tänker jag så här, 10 öre per transaktion, okej, det betyder att du måste ha 10 miljoner transaktioner så har du 1 miljon i omsättning. Det är som varje svensk använder det här systemet en gång om året så har du 1 miljon i omsättning. Okej. Varje svensk använder det här systemet 10 gånger om året så har du 10 miljoner. Alltså det är fortfarande väldigt litet, va? Så att liksom marknaden och liksom räkna lite grann och se på marknaden är någonting som jag saknar, ofta ser. Och så förpackning. Allting är förpackning, faktiskt. Och det är ju återigen kommer tillbaka till sälj. Vår hemsida som jag pratade om i början. Hur var den? Såg den proffsig ut? Enkel att läsa, enkel att förstå. Det är förpackningen. Vad jag skulle vilja lärt mig på min inkubator. Vi satt ju på handelsinkubatorn då och det jag saknade bland annat var personlighetsutveckling. Det finns ju till exempel de här UGL-utbildningarna som vi faktiskt fick göra ett litet test av. Och den tyckte jag var enormt givande. Att våga ifrågasätta sig själv och få bättre självinsikt. Det har varit liksom en enormt viktig faktor för att kunna orka med den här snabba. Jag tar en sån här bok som jag gillar, 7 Habits of Highly Effective People. Det är sån här som i Sverige oftast anses vara så här amerikansk management skitlitteratur liksom. Det är lite den attityden man har, både inom det akademiska men även liksom generellt. Och det var först när jag kom ut och började träffa andra företagsledare som jag började få tips om de här böckerna. Eller en annan sån här klassiker med Carnegie, How to Win Friends and Influence People. Som också ses här lite grann som lite så amerikanska. Men det finns väldigt mycket enkla knep om hur man klarar vardagen och vad man har för attityd och inställning till det man gör. Mentorskap från branschen, vi pratade om tidigare, och mentorskap från entreprenörer. Och sen en sak som är en av mina korståg just nu. Alla de här Venture Cup och allting, det är ju egentligen tävlingar i uppfinningar. Och uppfinningar är ju så här, man sitter och kollar på, jag vet inte hur många av er som har sett det här Draknästet, så jag följer givetvis det här slaviskt. Men alltså det är så många som kommer dit med produkter och bara, ja den här produkten, och så var det en hundkorg där skulle vi liksom, så vi säga, ja men det är jättebra, men någonstans så liksom handlar det ju om att sätta ett koncept. Och jag skulle gärna se en tävling som var så här istället, att här är givningar, du ska starta en restaurang.
Du har liksom, idén är klar. Du vet vad du ska göra för någonting. Nu handlar det om att hitta konceptet. För jag menar, det är inte så att liksom folk som startar restaurang kommer på så här: wow, jag fick en jättebra idé. Jag ska sälja mat för pengar. Alltså, det är inte det handlar om, utan det handlar liksom om att jag ska göra det lite billigare, eller jag ska göra det lite mer exklusivt, eller jag ska ha den här inriktningen, eller den här smakinriktningen och så vidare. Det är det som är själva konceptet. Och det gäller ju egentligen för alla företag. Alltså även vi är ju i grund och botten ett factoringbolag, ett kunddiskontobolag. Det finns ju hur många som helst i Sverige. Men vi har valt att sätta ett koncept, att vi bara jobbar med e-handel, vi är nischade mot e-handel, vi kan det här med e-handel och så vidare. Och då skapar vi vår egen marknad inom det lilla segmentet. Så att koncepten är verkligen så viktiga. Och sen avslutningsvis, förenkla för entreprenören. Jag tänkte på det när jag satt och läste finansieringsformer i den här. Och då såg jag det här med att många inte har sökt så här EU-bidrag och sånt där. Och vi har faktiskt gjort det en gång. Men det var ju liksom så här, när jag funderade på varför gjorde man inte det liksom? Det var inte rätt. Men där finns ju, man hör ju talas om att det finns så mycket pengar i EU-fonder, det är bara att söka liksom. Jo, men jag som entreprenör, när jag kom fram och fick liksom den här tjocka instruktionen till hur en anmälan skulle se ut liksom. Jag ger ju upp omgående, för jag inser liksom att det här kommer ta så fruktansvärt lång tid att lära mig. Så jag kommer liksom inte orka hålla på med det. Jag vill ju hålla på med vår affärsidé. Och där tycker jag någonstans att inkubatorerna kan spela en roll också. Därför att någonstans, jag vill ju inte hålla på och veta hur jag ska göra liksom bolagsregistrering hos Bolagsverket. Jag hade gärna sluppit den. Nu var jag ju tvungen att lära mig det. Liksom. Men alltså att allting, att förenkla och se liksom att serva entreprenören med det saker så att man verkligen får fokusera på det man ska hålla på med. Det vill säga sälj sin egen produkt eller tjänst eller vad det nu är för någonting. Det tror jag verkligen att man kan spela en bra roll. Och det handlar liksom inte om att komma med liksom 38 broschyrer och bra råd. Liksom. Utan jag skulle faktiskt vilja haft någon som kom och sa så här: gör så här. Punkt slut. Så kanske inte det alltid är det mest optimala sättet. Men även där konceptualisera det och säga så här: det här funkar för 90% av företagen. Gör så här. Så här registrerar ditt varumärke. Det är jätteenkelt. Gör så här. Sådana liksom enkla guider. 1, 2, 3, 7 steg till att starta företag. Det hade jag gärna sett. Ja, just det. Den funkar inte. Jag glömde bort det. Här var lite grann, bara för att ge er en bild. Jag ska avsluta med det här. För nu har jag dragit över tiden som vanligt. Jag ber om ursäkt. Det här är väl bara för att ge lite grann. Det här är ju en tillsnofsade bilden av hur det såg ut att starta företag. Så här sitter vi. Det här är också första pressbilden. Så vi har väldigt återigen legitimitet där. Vi har ställt ut en stämpel och en pärm här. Så Sverigekarta i bakgrunden så man verkligen ska se liksom att det är ett seriöst företag. Det här är alltså den verkliga bilden av hur det såg ut när vi jobbade. För det var dessutom så att Handels var så fruktansvärt snåla så de hade valt att inte ha någon airconditioning och man fick inte öppna fönstren för då gick larmet. Så att på sommaren var det extremt varmt. Ja, Uffe var det där faktiskt. Och det här är en bild av hur vi ser ut idag. Lite rolig. Och idag så känner vi att nu har vi liksom blivit ett lite större bolag och vi har etablerat oss på marknaden så nu vågar vi visa såna här bilder och vågar skoja till det lite grann. Jag var från vår maskerad. Om ni undrar vem jag är så gör den stora blå björnen längst bak. Sådär, avslutningsvis. Jag har ni min mailadress om någon skulle vilja få tag på mig. Tack.